och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Hej Figen! Hej Perwippi! Vad håller du på med? Vad är det som låter? Ja, man har lagt in helikoptrar i spelet. What? Ja, det är faktiskt sant. Så är det faktiskt. Hej Figen, har du byggt ett hus? Jag har byggt ett hus, eller håller på att renovera det, eller vad? Jag vet inte om det blir renovering, men det ser ut som fan. Jaha! Alltså det är ju ett litet trähus, men jag vet inte hur det är så bra. Ring Mike. Aj, aj, aj! Nej! Nej! Kan jag inte bara få... Nej, nej! Helikopter! Helikopter! Oj! Thomas! Jag fixar detta! Jag har ingen vapen nu, jag hade granater, that's it. Varför har du ingen vapen? Ta och hämta lite vapen. Okej. Aj, jag har vapen. Aj. Gud vad svårt det var att sikta när man åkte. När man sitter i helikoptern såhär. Det var coolt om den där hade musik eller något. Vad sa du? Det var coolt om den hade musik eller något. Vänta! Låt mig visa dig! Jajamän! Den har musik! Dun. Aj! Sluta granata dig, din lille griseknå! Oh! Oh no! I'm going down! I'm yelling timber! Ah! Din stjärt i mitt öga! Ja. Jävla rotorn, den gjorde ont. Sluta förstöra min helikopter! Att man på bakrotor så gjorde 60 skada istället för 30. Oh my god, nu är den ju nästan broken. I was broken and alone. Nej. I tried to fix my phone. Ursäkta. Det var inget. Jo, det var det där. Okej. Det där var väl jävla dumt. Blom! Men det här var öppet! Jag håller med dig. Oh, det är ju en jätteblå kista. Ja, jag vet! Jag undrar varför du inte hade tagit den. Du vet inte jag. Ja, men snälla, det är pickadoll time! Du vet, fucking... Ljudet med pistolen är ganska nice. Poo! Ursäkta. Poo! Oh, men ditt svineraj! Svein! Förstörde mitt hus som jag lagt ner massa minuter på att bygga. Och massa pengar. Nej, det har jag faktiskt inte. Nej, det har du inte gjort. Massa tid och energi kanske? Mm. Inte massa heller. Massa tid och energi en på del. Det där lilla huset. Vad gör du nu? Ska du ta min helikopter nu? Är det du ska göra? This is Whisker Tango Foxtrot. We see a whippet inside, over. Jag är tvungen att skjuta ner den nu. Annars kommer vi bli copyright strikare på musiken. This is Whisker Tango Foxtrot. We're going down. I repeat, we're going down. Why? Smask. Tänk om du hade skjutit mig och jag hade dött där i fallet där. Det hade varit en nice trickshot. Ja. Eller om jag hade skjutit dig i det fallet. Det var roligt. Det var roligt. Den bjöd jag på. Ja, alltså. Man vill ju inte att videon ska bli copyright strikad för att de sjunger någon... Ride of the Valkyries. Flight of the Valkyries, är det heter, ja. Ride of the Valkyries, är det med, ja. Flight of the Bumblebee, Ride of the Valkyries. Just det. Flight of the Valkyries. Det är ingenting om klassisk. Och käften, vi fick en annars dödare i Fortnite. Oj, oj, oj. Jag var tvungen att lägga till det för... Vet. Ja. Folk kan ju ta det på allvar. Ja. Vi vet om du inte snäll ska ta det på allvar rätt. Oj. Mm. Ah! Det var väl jävla onödigt, va? Ja, du, kan man tycka... Oh. Oh my god! Annars då? Det kunde bli träff. But it did not! Du blev en högerfajp där istället. Det är som Tinder, för det kunde ha blivit... Jag tänkte precis säga, det var det jag sa. Det blev en högerfajp där istället.
en höger fjärt. Swipe! Jaha. Eller jag vet inte vilket håll man swipar. Jag tror det är höger, det var länge sedan jag använde den nu. Vadå, finns Figgen på Tinder? Nej, det finns han inte. Skärp er nu, gott folk. Figgen har käften, det är bara bad. Hej, hej. Hallå, alltså. Hej då, så. Men du kan väl backa lite när jag attackerar? Backa då. Du måste backa då. Jag vill inte att några föräldrar går in. Jag vill inte att några föräldrar går in och söker efter dig nu på Tinder. Det är så jävla dålig stämning. Jag kommer inte ens ihåg om jag tagit bort kontot. Det är alltså förhoppningsvis, säg inte att du heter Figgen där bara. Nej, nej. Eller jo, kanske jag gör. Då nej, gör. Figgen! Du är bedrövlig. Ja. You are bedrövlig. Inte han inte på över 1,5 år. Ja, då får du gå in och ta bort det. Det räknas inte. Jag kommer inte logga in på Tinder bara för att ta bort den här skiten. Folk får tro att det är fake istället. Ah. Så den gamla varan. Gunilla sitter där och så bara, varför swipar han inte tillbaka? Ge han en superlike. Och det är mamma Gunilla. Nu håller du käften, Figgen, för nu ska du dö. Du så otrevlig. Ja, ass. Tog du bandagekanon i ditt ansikte? Ja, ass. Ah, men du, ditt lådhål! Det var alltså inte bandagekanonen det där. Det där var låda. Har vi lärt oss det här ljudet? Figgen blir lurad! Figgen är lurad! Kan ni skriva titeln på det här blir Whippet skammar Figgen. Whippet lurar Figgen på 2 miljoner dollar. Skamma är bättre. Du skammade mig. Ja. Jaha. I did. Det hade varit jätteroligt om jag hittade några roligare vapen faktiskt. Vad är du då? Jag är i ett hus här på Holy Hedges. Jag må åka till hitta mig. Jag må åka till hitta dig. Åka till hitta. Du måste åka till hitta. Där är du. Aj, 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 aj. Ja, den här pistolen har ju så sönt ljud, va? Ja, så sjukt skönt ljud, va? Where did you go, mother trucker? Ja, jag missade varenda skott. Eller ja. Skott och skott. Granater. Granater. Granite. Granite! Åh, vad gott. Granite. Vad gott med granite, ska du se. Mormors te. Nej, granite. Jag hörde dig där. I heard you, man. And I hurt you, man. Nej! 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 Din fula banan! Din fula fisk, fisk, fisk! En natt jag styrde! Ja, den där rätt i mitt jädra öga. Ja. Vet du hur många ögon jag har? Jag har 2. Och den där var ena. Peekaboo! Peekaboo! Fläsk rätt i foten. Hatar när jag får fläsk i foten? Fläsk i foten är det bästa man kan få. Eller fäsk i foten. Fäsk. Fäsk. Hatar när jag får fäsk i foten. Jag gillar inte fiskar i foten. Det var en torsk som bet mig i hälsenan. Åh, oh, jävlar. Stackars torsk. Vad är för fel på mina hälsenor nu då? Nej. Det är... Nästa. Och titta där. Vi hittat vapen jag vill ha. För den som skar, han har... Ja. Jag sköt när jag skulle hila. Ja, det tycker du. Hota med hagel. Hota med hagel. Är det du som är utan? Upsi.
Ja. Det kunde ha gått. Det kunde ha gått. Det gick ju. Ja, men du, fläskis. Oh. Men tränar inte du på fläskis och svett istället? Det är roligt. My god. Kiwi pitte kränkt. Ja. Halva min livsgärning går ut på att kränka dig. Ofta det inte var träff. Jag hade ingen mer ammo. Hade du tur det? Ja. Bajskotte! Jag är 35 år, jag får säga så! Okej. Annars då? Ja, jag mår bra. Ah, gör du verkligen? Ja, jag får in mer träffar än vad jag brukar få i alla fall. Det är något. Det, nu, jag slutar räkna kills, jag räknar träffar. Åh, gud. Pro Fortnite player. Hej. Massa träffar för fick hända. Yeah. Ja. Massa träffar för figgen. Yeah. Massa träffar för figgen. Yeah. Men kul är vad jag sitter fel fast. Adrenalin på slag. Hela långa dagen. Tralalalalala. Hallå sen. Smuts. Ja. Ja, oh, måste vi hila lite kanske. Ja, jag är bättre att bygga än vad jag var för när du var 40 i alla fall. Det är alltid något. Sant. Bulle kulle! Mannen, du hade så lite HP kvar alltså. Ja, och så snubbla. Den är sjuk ändå, att du skulle snubbla. Jag blir så jävla stissig av mig. Det blir du faktiskt. Det blir du faktiskt. Du blir stissig av dig. Du blir stissig av dig. Jag blir stissig av det mesta. Ja. En first aid. Oh, en pistol. Du har renoverat här på ett sätt som inte riktigt följer EU-standard. Är det verkligen så? Ja. En bajs. Nej, ryggskott. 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 Jag tackar om du så gärna. Öppna mina fålar 5 och utbyta ingen gärna. Inte du heller. Men rulltårta! Just saying, inte du heller. Vad du för jävla fult skin? Och käft! Ursäkta. Jag har inte ens noterat det förrän nu. 14 minuter senare. Ja. Okej, okay, jag ska förnedra dig genom att döda dig med pistol. Whip it, du ritar fult. Figgen. Varför säger du så? Vad fan är min lounge här? Den är här borta med mig. Är den det? Jaha. Är det där du? Nej. Det flippar ju så jävla mycket material och där är du. Jag hörde det där. Jag ska förnedra dig.
tid. Hej, hej. Nej, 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 nej. Läppar mot läppar är inte så bra. Jag tror jag blir isolerad idag. Du är så jävla nöjd med den låten, va? Ja. Du är så jävla nöjd med den låten. Ja. Jag är så nöjd att det är helt okej om du går och dödar mig i Fortnite. Jag ska inte bara döda, jag ska förnedra dig. Oj då. Slut på ammo. Nu vet inte jag vad jag gör, Chris Whippet! Jag vet inte vad jag gör! Whippet! Chris Whippet. Jag har ingen aning vad jag gör. Margareta. Åh, du har inte mycket HP där, va? Jag förnedrar figgen. Nej, figgen, det där var inte förnedring. Ni figgen är förnedrad. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för det underbara tornet vi har byggt mitt i stan. Stöd er favorit YouTuber med en tumme upp här i svåra tider. Jajamän, så är det faktiskt. Jag tycker man ska göra det. Lämna en tumme upp, gott folk. Det är alltid svåra trevligt att se tider. På. Nej, nu lägger du av. Gott folk! Hej då! Hej, hej!